Oj, en fläkt. Kom ja. Han grunnar. Fint och rent. Oj, en bläcksprut. Den må poleras. Fin och blank. Oj, jag måste sopa där. Morgon. Nej, nu ödlar du allt. Kom dig väck. Morgon, hur är det med dig idag då? Jättefin. Ja, hur var det på jobben idag då? Ja, fint. Jag har varit och sopa i Hollywood. Oj, det må vært noe stort. Da det vært veldig sunt. Nei, ikke ta den der. Den var min polki. Og takk for at du kom. Ja, det er det som skjer her nå.